Tjen tjur på det och från Awesome Gaming här och välkomna till Let's Play Pokémon Emerald. Och i den förra episoden så tog vi oss precis till Magmas onda, eller vad i alla fall vi förutsätter, onda ledare. Vi ska konfrontera honom. Han ser ut som en lesbisk lärare, men whatever. The power contained in meteorites. Amplifying its power with this machine. Med empty chimney. What? Chimney? Heter det skorsten? Instantly energy grow deep inside the scatter. Blah, blah. Maxi. Okay. Whatever floats your boat, bro. Who are you? I hear Archie. I just wanna fight you. Ah. Consequences. Kolla på honom. Han ser ut som Tengil. Magina. Whatever, bro. Ha! Han skadade sig själv. Fniss. Ah, han dödade sig själv till och med. Självmord. Suicide. Level 30. Nej, men ser man på. Nej, visst kan vi stanna kvar. Overtygande igen då. Ja, det var inte så svårt. Och nu har han ju camp där upp. Numels utveckling. Det är så han, ser nu hur cool den här ser ut. Det är en vulkankamel. Det förklarar sig självt. Ja. Vi vann. Jag förstår inte, vi är överlevlade även fast vi inte har mött alla tränare ens. Ja. Play defeated Magma leader Maxi. What? I hate Maxi. What a court of guard. Våra Pokémon är högre level än dig. So. Jacob, thank you. With your help. We thwarted Team Magma's destructive plan. But you. Who's inside? Ah, whose side are you on? Ah, it doesn't matter. Man skulle kunna få välja. Jag skulle lätt vara på Aqua. De är coolare. De sitter ut som homosexuella strippor. Alltså manliga strippor. Jag vet inte, är de homosexuella på det? Jag vet inte. Tjejer kanske också vill ha strippor. Ja. Remove. Skriv i kommentaren om ni är en tjej. Vill ni ha strippor? Ja. Och om ni är killar så kan ni väl också skriva det. Ja, kör på liksom. Verkar som att vi har klarat det här i alla fall. Gick ju ganska galant om jag får säga det själv. Kan prata med henne och köpa massa värdefulla saker som faktiskt är ganska bra att ha. Dock så tänker inte jag göra det för jag är en hipster. Empty chimneys, jagged pass. Now this is what I've always wanted in the mountain. This jagged hump is rock your soul. Okej. Water gun all the way across the sky. Baltoy, you ain't got shit. Ah, sjunger. Baltoy är faktiskt helt okej. Jag gillar Baltoy. Baltoy är cool. Losing left me bitter. Bitterare, menar du väl? Och jäklen till Magma. Snubbe är kvar. Va? What are you doing here? What am I doing in a place like this? What business is this of your... Bla, bla, bla. Vad gör han här? Han bara sitter och gör ingenting. Ah, ja. Gratis XP antar jag. Water gun. Oh, nej. Ah, ja. Okej. I admit it. You're strong. Don't worry about me. Go whatever you want. Ah, nu kommer jag ihåg vad han gör. Han bygger någonting. Ni får se. Jakob, hitta Burnheal. Och jag bara dissar alla tränare. Nej, han lurar mig. Young pass is hard to walk on. It's a good place for training. Låter ju bra. Träna där är svårt att gå. Eller hon kanske tränar på att inte kunna gå. Det tänkte ni aldrig på, va? Level 31.
Vi kör väl på. Vi ändå är en stad snart så. When I get more used to bumpiness, I'll be sure to win. Ah, okej. Ah, kollar vi uppe klippan som vi inte kunde ta oss upp för förut. Nu är vi här i Leverage Town, tror jag. Tror jag. Jag är inte säker. Ah, nu är Numel tillbaka också. Kolla det här goda stället. Kolla vad man kan göra. Ah! Bada med gamla tanter, kul. Älskade du göra det när jag var liten. Ja. Och här kan man liksom sitta och chilla en hög med typ havre. Jag har aldrig varit på en farm, så liksom vad fan. Nej, har faktiskt inte det. Jag bor typ i stan nästan. Jo, jag var på en farm med skolan. Oh yeah, skolutflykt. Welcome to the herb shop. What do you want to buy? Här finns ganska bra att handla, för jag tror det är billigare här. Energy powder? Certainly. Maybe 9. 10 är liksom för mycket. Ah, revival herb. Nej, kan vi köpa 11 stycken, kan vi köpa. Vi köper 3. Sådär. Fan, jag ska inte hosta i micken. Och här var ingenting. Ja. Finns vi ingen att göra än att gå till ett gym. Vi går in. Åh nej, jag hatar det här gymmet. Kolla, man kan se gymledarens fötter. Hej. How's it going, championbound Jacob? Ah, leverage time, fire Pokemon. Volcano, burn. Baby, burn. Antar att vi tar det här hålet först. Boom. Oh. Suck. Tänk ifall bara göra det här på random. Åh. Oh. Annan Numel. Vilket sammanträffande. Yes, ingen så här overpower earth. Attack den här gången. Jag tror det är den här. Nej, det var uppenbarligen inte. Okej, det var inte den. Och där är en tränare. Jag tänker inte prata med de här längre. Jag tänker bara köra. Ja, men jaha, en rock slide. Det skadade dock ingenting då, men ändå. Bra prediction där, snubbe. Nu ska vi se här. Någon av de här är ju rätt. Så vi tog den som var rätt. Oj, det var varmt. Ja, men det här är ju bra. En annan bra grej är nu att Kecleon, den tar ju upp typen av den senaste attacken som den blev träffad av. Så nu kommer Vortigern vara supereffektivt. Och nu blev den Water. Så, nej, nu dog den inte för det. Och nu är den Fire igen. Ah, ja, lite korkat av mig, men jag trodde faktiskt att den skulle döda i vilket fall som. Ah, ja. Då måste vi tänka taktiskt här. Vi måste liksom ta bort så många av dem som möjligt så att chansen att vi tar rätt blir större. Alltså jag för mig att den här, att det är den där som är rätt, men nej, det var det ju inte. Okej, då är det den här. Oh, jag tror man ska ner. Kolla här, jag ska visa. Jag tror att det är den vi ska ta.
Nej, det är det ju inte. Det var ju helt fel. Vad gör en sån där där? Nu byter vi väl till Tengil. Han borde ju få lite action också. Leaf Blade. Okej, nu ska vi se här. Den där kanske. Nej. Eller? Vilken av dem är rätt? Jag kommer inte ihåg. Och det var rätt. Yes! Vi klarar det. Så ja, nu ska vi alltså möta gymledaren, hade jag tänkt mig. Väl. Antar att vi skulle kunna spara. Ja, så låt oss möta henne. Welcome. No, wait. Puny trainer. How good to see you made it here. Lepunny, yeah, no. I've been entrusted with a... No, wait. I am Flannery, and I'm the gym leader here. Dare not underestimate me, though. I've been leader only a short time. Okej. Okay. Hon är lite cool. Hon ser som en Dragon Ball-karaktär med sitt hår. Jag börjar med en nummel. Okej. Okay. Takedown. Kör på. Liksom. Slagma, det stannar vi inne för. De borde ju one hit KO den där. Ja, det gör vi. Det här gymmet är faktiskt... Nej, det kan vara ganska svårt. Vem försöker jag skoja? Jag spelar skiten ur dem nu. Åh nej, nu kommer jag ihåg varför det här gymmet var svårt. Det är den här jävla grejen som är så himla svår. Den här grejen. Alltså... Den är jobbig. Jag kan bara säga det. Om vi får tur nu. Nej, det fick vi inte. Varför skulle vi få tur liksom? What's going on? Alltså det här går inte bra. Måste reviva någon. Revival herb. Jag har en healer upp till max HP, det är ju bra. Ja, vi vann ju nu så. Ja, men den där sista kan faktiskt vara lite klurig. Om man inte har en taktik mot den. Men vi vill segra gymmet. Och vi får ett item också. Vi får overheat heter det. Tycker att jag påminner om någon. Det är min gymledare pappa som jag påminner om såklart. Sådär, vi kan lära Turtle Overheat. Vi kommer inte ha någon annan eldtyp ändå, så varför inte? Jag ska bara kolla om det finns någon som kan lära sig någonting. Sådär. Nu kan Turtle lite attacker. It's me, Jakob! Long time no see. While I visited in Hot Springs, bla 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 bla. Goggles. Och nu får vi sand... Nu får vi sandgrejerna. Det var ju bra. Gå lite långsammare, gamle man. Men... Jag tror faktiskt att det här blir det för den här episoden. Kom ihåg att prenumerera och så ses vi sen.